Björn Goop avslutar med storfavoriten Twitter. Familjehästen får man väl säga. Mamman ägde dem också, tror jag. Face Forever, var det inte så, Björn? Face Forever hade ni också i egen regi. Ja, precis. Det stämmer. Så det är jättekul. Det är uppfött och ägt och tränat, så det är kul. 20, första 2000 meterna bestämde du, och sen så såg det väldigt bekvämt ut sista biten. Ja, det är det. Det är ett lite tungspår, men såklart på innerspår. Och han är ju ändå väldigt orutinerad, så det var ju dumt att köra för fort. Men han kände så bra. Det var ett lagom tempo för han att avsluta på ett bra sätt. Så det går bra. 1100 kvar, så såg det ut som att Morgan Ivarsson och du önskar varandra god jul. Eller vad sa ni till varandra? Nej, jag har kört Peace in the Puzzle, så vi pratade mest om den hästen. Morgan är ett rolig kille faktiskt. Så det är bra killar alltid, tycker jag, loppar. Vi är väldigt blodigt allvar, men kan samtidigt också ha lite skoj till varandra. Det ska man ha, det är tävling, men samtidigt så är det kul. Absolut. Grattis till det här och gott nytt år. Tack detsamma.